If you have been in the world, så om du har varit I världen, the blood has power, så har blodet kraft, to transform you, att transformera dig from a child of the world, att förändra dig från ett barn I världen, to a child of God, till Guds barn. The blood has power, blodet har kraft, to transform you, att forma om from dig, the child of darkness, mörkrets barn, to a child of the light, till att bli ljuset, the wonderful light, det underbara ljuset, from the child of the earth. Från jordens barn to the child of the kingdom of heaven. Till att bli kungarik.